Ursäkta, det är inga gamlingar som har rört den här maten, va? Nämen, är det inte spärrvakten som kommer? Vadå? Ja, du gör väl allt för att se till att man inte tar sig över spärren. Jättekul. Riksdagsspärren. Ja, jag förstod vad du menade. Eftersom att ni har mindre än 4%. Vi är faktiskt på väg uppåt nu. Hallå, jag måste bara försäkra mig om att det inte är någon äcklig panschi som har rört den här maten innan mig. Ebba? Ja? Får jag fråga, var sitter du någonstans? Jag sitter med gänget där borta. Men tyvärr, gumman, så finns det bara 3 platser. Okej. Hallå, jag tar en närodlad gårdskis, tack. Den ska vara odlad nära mig. Nämen, på tal om gisa. Hej. Hur går det med att göra sig ovän med precis alla i sitt parti? Bra, ja, kul. Vi ökar i opinionen faktiskt. Jaha, vad roligt. Vad satsar ni på? 2,5%? Mer, tror jag. Vet du vad detta är? Nej. Liberalmjölk. Okej. 1,5%. Okej. Ja. Hej! Nej,